Ja, det känns jäkligt bra. Det var kul att bli välkomnad också som var det kan vara 2500 personer som var där. Det var jäkligt kul. Bara planen var så där, men annars var det jäkligt bra då. Ja, det måste ha varit första gången du har sett fyrverkerier och bengaler på en träning. Ja, det måste vara det. Jag vet inte om det var någon gång förra året kanske, men ja, första gången på första träning i alla fall. Om du kommer ihåg hur det var förra året vid den här tidpunkten, känner du någon skillnad? Tycker du att du är själv bättre förberedd? Ja, jag tycker jag har tränat mer målmedvetet under den här vintern, fått mer hjälp och så. Det här året, förra året var det kanske mer att komma in i det liksom, men nu är det på allvar också. Kände också hela laget, det känns taggat i år. Ja, om man jämför med ett år sedan så är det ju ganska mycket förändringar. Framförallt som har kommit på sistone här med nya spelare in, några ut också. Hur känns det? Jäkligt kul faktiskt. Jag snackade med Dixon och Mohammed som spelade i mitt lag idag. Det kändes riktigt bra, bra spelare. Ja, det är ju förvisso en konkurrent där i Dixon. Men hur tyckte du han var på planen idag? Jag tyckte han var riktigt bra. Styrde spelet jäkligt bra. Och man märker att han är erfaren och så. Han kan lära oss unga jäkligt mycket. Jag tror han är jäkligt stor nytta för laget. Till sist, vad ska du förbättra här nu närmsta tiden innan vi drar iväg på läger? Min fysik, garanterat. Det är det jag ska jobba på under det här försäsongen.